Ett, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, så bjöd vi välkommen in till Destin vid Lötjen i Ronavik mellan NSOI och Skala. Det var Atlante att Destin skulle jag eisne färdig jag nordvarte, men jag vet inte hvordan det var ute i ta tider som at vi tar trobelager av Einon Kvarjon Släge. Men hendan her skibanen vi strøm køyrer for seg, og som skiljer lærne så ligger bedre for vi tar skibanen i det. Og det som sagt NSOI og Skala, og her en grolig glimmer danser her nere under åkken. Vi trom og slåttre og kvartasynnom. Og inni av vattnet så vi tar gole NSOI-ernar og tar appelsingole Skala-ernar. Vi har ikke finnet noen domere seg oppe hentet disten. Så det var sånn trillvande at vi ikke kjenner satt å si ikke Skala-spillerne så grulig vel, men vi må ta det så leis som det kommer. Men vi tar et ivelit her, og så vanlig at uran er leikskra, så kanskje er dette å gå være lei. Og her så kjører vi det gossier Manuccio, Mamuda, Toron Yatse, og han minner hvis det er fra fyrre, og han spalte i Sore. Men vi tar det så det kommer. Nå får jeg der hentan her listen, og Johannes Tyrenskiver og Dilja heter her en av tammedisten, så kanskje man råkner vi kan bli mest av å være i det alt, og i Skala hever stegs väl mot NSOI här till år. Ja, jag vill väl. Där finns Janlag är utöver och så vinner där alltid 2-0 Skala så att Rune tycker att finns det stige och är så var det någon då så grann upp till ner där kommun upp till kan man vinna kalla. Och det är väl han av på någon mest spännande distan så att det är nog så läs att Öttelin och över halva möta Leon och så ner halva och hemma så att det ligger alltid till hemmasikrar, men det är väl den distans som på Polen hur är mest spännande. Ja, och till NSOI som skårar på ena vägen. 1-0 till NSOI. Clement Olsen stinker sig upp för målen. Nickar bollen i nätet efter denna sändning ur högre en drömma början till NSOI. Ja, men inlägg från Barrio i högre sida och här är det 200 singar en skala med över och här är Schaffinse Clement och Grammar och för placerar ut vid Ottara synet och vi där var ja visst alla vi det som vi behöver och vi där var kanske snack med detta kunde bli sin tro på det kan inte sjå igen men det är en dröm att börja för Runar Sinkar ut här strempan efter hålla fast i åtten här var själva där vunnit Stepa kapacitet här kappingar och åttondaste är Bjärka där vi och Roban står och tilllyckas med allt det här måste man säga. Kein enda mal här och där är det vi och i kappen och i åtten och isen så det är reisen området för att vinna och himlen att det ska alla ligga här så är det ett helt annat strut här är det första steg framåt för omenar lötne och för här är reisen tutmiga få några förstås. Det är annars ett inte sörst kärst NSOI ja akkurat här är flera spelare väck vi så jag bara Hansen i gatan kommer vi efter här. Men Ottner ute och Polly Hannos ute i isen med andra av de helt stora profilerna och plus det läs som man kan säga så att Karlöchen Karlöchen Kartene och han Polly Hannos Kartene ja så att det är ja och så är det efter NSOI som rönner till Jan Leifagard men Skala värjan för Tamarhalt och Stövn i första efter går ja, stor profiler vekk alltså eller att vara och lugga alltså det finns en dröm att börja nu är och just det ner så jag står hötta på den vägen här där Jan Life som vanligtvis kanske är mera jag syns rotan för den första ett men börjar så ut där och lugga vi kommer och jag ner och det som undrar om kanske lite syns att skal kommer ut trubbelaga på den vägen till är det näka som skal är känt för så är det för jag skipan så time nu öla gå alltså varje parten öla väl fragingen men hela början är kanske inte akkurat det som där så kommer. Brian Jakobsen, Sean Skala, hur bollen är ute i södra. Räcker vi någon skjuter mot Maldon men färdig mål. Ja, nu har vi inte ett Stockholm Riley att nämna kvar gör spela och nu är så distren börjar men du kan helt stort ganska vi då inte att det jag syns det
NSOI lei och till ja, det gör det som säger därför att det är bättre än att ta charter. Här är Anton Attenfridsberg, här är Anton Paul Johannes Stinsen, här är Anton Karl Lötchen. Men bara så kommer tror jag efter högra batche men det är ju kanske bara så till. Ja, helt avgjort. Och som jag kände så väldigt parten är asyntes ska man säga oskala över så vi har bara ut i högre och vi har Jens och han Sjölvan just nu. Ja, så Per Jan mittfyra och Einar Vinsbacker. Och Jens framför tar Amin, ja centrala mivet någon alltså han häver så finns det like nu säger Jens för mig är Ola där Per och Jan Ellenskort ja om skilta ja och Jens är akkurat som han rollen som Karl Lötchen hejer till det som sexa rollen av mivet och det ser ut att till Jens som ska lösa henne. Och så är Peter väl och Peter Knudsen så är framför tar ut. Tar är inte ska man säga helt orange helt va överhuvud. Och Klammen kör främst och kvar hade nu har vi kört det så kvar är ute i alla som vänstra kanten kör Runar sin kont. Ja. Kan där Jan ta alla Jan Benjamin. Ja, vet du att för ute i vänstra borgen. Ja, han blöjer alltid. Han fick en stöt där, ja. Jan Benjamin han. Ja, och han har rejält spalt och han har rejält skåra och ju färre distans kör Runar sin, va? Så det är inte att det var ett ringt lite så att jag har sett här började men så finns det nog nämnt det är några profiler som är i väg att han har haft en time som absolut gänga främst va men himla att det är öde ofta en styrken av bunchen som är avgörande för längt och kämpa att du vet att Jim är inte jag kan kappa åt så att det är skiar är karantäner och Tim rakt så Runar Sinkar rymla mant ut där men där finns en framurgå av början och har långa laxjot så att här är väl här har väl tror på att det för tid. 5 minuter farner 1-0 till NSOI och Skala häver frispark och bollen nummer 4 han får det mål. Men här är ja och det ända så vi tar Brian Jakobsson fick nicka bollen helt in i måltegn någon vanta mycket frispark men i halvtid att Einar Sönderjek gjorde det kanske mer vanta mycket gott där han lyckas som stack foten ut och här kanske Örskimla i alla sina egna värje och botten brast ut och i stancherna och så ut och ja så blev 2 mål nu att han har 5 minuter. Ja, men går vi på under allt det här och det frispark i höger sjö och det ser att inte vanta läste ut och men så stinker han beinen ut och James ner i hjörna och hoppa stancherna och hade fria ner så in i under målen och heter han och gör tempmål. Ja. Ja, vi måste se en rätteliga lovlig början här. 5 minuter farner. Nu är 6 minuter farner och 2 mål på ena vägen. Och NSOI bygger upp. Det är Langkort till Jan Ellenskort. Så är det Einar Sönderjek. Jan Ellenskort som kom ner ur UIF. Mina. Här är Peter Knudsen. Så stänger de bollen fram till Klammen men Andras Gango i målmöret Skala. Han har varit oj om så han kom till förra sjön och just den här ungarske målmöret. Ja, han vill färdigställa ja och han ja, nu är han väl äldre näka. Alltså nu är ju näka ständigt spalt och nu är så vi här i han är här känner så. Ja, och i för han ena för. Ja, akkurat. Och så räknar kom Lucas in i alla han och så ändrar han och i fotbollsfältet. Men annars är alltid att så stäjer ju rymna väl för Skala så vet jag vad man fortalt. Och varje part ska annars varje part det är helt okej så där. Här har vi så André Olsen som tar frispark väl en fyra. Så med räcker vi uppe och loftar. Ja, och detta var ganska like-mynten för en parst. Alltså, går sig till man kunde ju mynda sig att det är NSOI som är spelstyrant med en skala mera bojar. Ja, men jag hade inte så mycket ner i vödlen så jag vill inte att det är någon som känner lite ångte Ferman och väljer där man kan attaliga vödlen så att det är ganska men det är inte alltså främst men det sitter Brian de ser och Brooklyn själv där är rymna framåt att det är första trust. Så det ändå så gärna kommer väl Jack någon åter som är första go sending. Ska se då och så är skott mot Malle. Ja, men akkurat det samma som vi sa att Malle kom bara väl en 4 och här var flera som var ju om boy tappade hotnarspark också till. Ja, och det är väl att de goda tingen som bara häver och han
lägger väl en fyra och första med över mer här ska söker Lucas som heter när för på han och så kan ju det halva Jan Benjamin så den hatta fyra och kommer en ample och ska över gott några center spukst men där skott mot mål och gång och bjärgar ut hotna spark. Och det ser ut här till Gustav det är under högra så inte Robert som ska skapa det mest kreativa. Och det är väl här till Gustav. Hotna spark till NSOI. Väl en 4. Och här är det så Jakob Jakobsen också som nickar han ut till nytt spark. Högt och när Maldon. Malmö är nevar han ut. 90 minuter farner här i förra halvlek vi löchen. Långt 2 mål kommen, 1 parst. Einar, en 2 sending katt från högra vång. Här är det Jon Hart Fredriksberg som är spaltningar här vid NSOI. Nu är han i värjene tja Skala. Men det här som alla spelare är att han är syntøy blev kjenter och från att komma landsliga i snart. Ja, Jens i Nutjon Leiklota, Jens Johansson här. Mittlen Berge och Mia. Einar. Så kommer Skala i mittlen. Hos det är Jakob. Ja, och så är det om att få en chans här. Men Fletcher är uppe. Ja. Men det var när vi. Och det så för vart han själv Prispilski. Ja, men här är det alltså Jakob Mivergen som bryter och spelar fast Mivergen och Skala han bryter lyckas om och vinner bollen och så för en rätt fram efter och så prövar att spela han Mikael här och ja, bollen är så i mål och men han är nog innanför det. Tar en färbollna men öliga gott brott av Jakob och för bollen väl fram och troligen är ofta att en spelare kommer och är sen från RR från de Sverige och för fram och skapar det till Italien. Det ringte att fyra hålla sig till det och ta finka troligen akkurat det för när de skickar. Ja, så är det efter. Ja, Peter Knudsen. Stöjde bollen all across här. Så är det Mamuka. Glöjer med sig bollen. Henne så jätter Jens Johansson. Ja, så Mamuka är ju så nämnt så han är ju just med Ronavik, va? Ja. Ja, till några år sedan och i fjärrvärden mellan nu var ju samma vi Ipswili Latlanda som spelar med Värn som Jakob här. Ja. Där var det i FC Sora i fjör och syfte så gör. Och här var det som så fasta foser och har skala lino. Ja, man måste ju så spalt Eisen Sora alltså ta det FC Sora. Jag vet inte om spalt i VP, det vet inte men tills när kvar så ganska. Nej, ja men nu i fjör var det men tar det som Naspenstalen byte var, ja. Och ja, där spelade faktiskt fint. Nu var fyllt jag inte vi i Naspenstalen i fjärreisen. Jag tar några vänner som mest här. Där säger så väl. Du hade jag snitt att så dragen kan inte man prata om folk skala så hållta det att det är okej att ta en boll nästan. Där är det om det. Ja, alltså slasher 12 minuter farner här och 8-1 mellan NSOI och Skala. Clement Olsen lägger NSOI fram Lånko i första minuten. Och så gick bara det var där 4 minuter. Ja, 5 minuter så. 5 minuter så var i 15 minuter också där tar vi 8-1 och det var så Brian Jakobsen som bindde bollen i nätet till Jan Lek. Men det är liksom NSOI som är Myra tar som spelar över bollen men till omställningar spel kanske Skala vi så att här helt vandalist tar där färra. Nej, slett inte. Så är det NSOI får bollen in i brösthängen och han vill lagt där åter men här var Anchen som var vi nånt av bollen och kunde få skott av. Men inkast istället. Och så detta en Skala med över då tar vi frispark och sen ja så får en annan kottläsne. Ja, men annars är vi så hittat Skala in oss in i centrala mivet nu alltså det är okej alltså är Peter Håkon Edmundsson som vi såg där. Ja, akkurat alltså det var rymligt starkt folk inne centralt då. Och så hittade mig alltså har själv Ipswili i Cypern och det var ju så. Ja, nummer 5 så då. Ja, akkurat. Ja, Valerian Jobashvili. Och Jobashvili så ja, Jobashvili. Nej, jag huxar om att här största Jakob över ja, och Peter tar. Ja, och Peter och Håkon alltså centralt igen efter Brian främst ganska och så man måste sen du vänstre. Och så är här där André Aloysen kant akterspelar han. Så är det okej bollspelare ja. Och
högerback så han är inne om och en chans i isen, ja. Ari Olsen, ja. Ja, han och det var till alltså från manliga skyn till absolut okej, men jag tycker vi att skala folk och lägga en annars ganska huxa att det ganska borde ligga sin det bättre fyra i kappen, ja, att följa ganska att det har mist nog så next team mot ändan av flera diston att det här var lägga allt för vår baxa och nu är det så här fyra stine alltså det ställer ungefär ut där vi ända men där är fyra stine från en ny flytting av plats och där hade nog sett nös nog efter några synte friar så det skulle tro lägga. Men så då det här det ena steg på såna akra nu. Nu vet jag inte vad stövnar du har det nog väl något samband. Nej, så är det skulle vara ju utvart och ja, ett nice inte där jag vet inte kvart Bayer kvar så säger han 100 i greven men så att ja, här är Håkan Ekmansson sänder bollen fram mot Brostein så NSOI men alltid det Brian han fick stämma alla bollen så är det NSOI stegen Per Langkort för vinnaren och Beethoven Hansen, Barer Hansen och efter Beethoven och så kommer Jannar till mitten här men han häver om kan att spela bollen till. Ja, men jag har några stöver i löten. Alltså 8-1 här och Göte. Här är alltså Moa men 8-1-0. Javäl. Och hinner det här är framme i ståndsmålskår. Så ja, det ligger till Heimalin kan man säga men i löten i Gosso så är det här är Heimalin bara vid Jernstein och i Göte här är ja, här är vilka trubbelaga att 8 liv i 5 stion är trubbelaga mot Masnia Salino. I löten och det är en trubbelaga så att det ska spela i mot i Göte. Ja. Så en lång sändning fram mot NSOI Brostein och Malmö kommer ut och sänder bollen på lopp men nu ska man väl man är NSOI halva ner Reinar Brother Jocknon ner högra med in Mr. Main Prispilski och till Mamuka han släpper i han har fälter han får inte bra spark men okej. Att det var det. Ja, det alltid Anchen Haver Bilson man säger brottsparkar till så helt säkert men han står väl för det. Nej, och kanske jag vet inte nu där Ransen som dömer är Huxer kanske Ransen Huxar att han spelar på något på att han är nu jag ser mer ner jag syns förr och så ja att han sa jag syns ja och syns skummelt ut men Atlas jag tycker vi att Ransen har ganska lugg grejer som målet att han spelar på något på att kommer ganska stämma jag vet att det är alltid att jag ser 50-50 dömgant var ja. Men det får jag vidare nu Johannes att det har varit riktigt så är stil och i havn att det här ESDN nej det här streamingsljovet har varit bänt ut i Udvarp i isen så men så är det vet inte sanka onkelsväckna om det är ljov eller men det var det short lite kostar men 20 sekunder med det vinner till men det är nog så stora månader då. Nej, jag tycker att folk ska glädja för att höra rötnar och kontakta. 22 alltid vecka vid 2 sekunder. 2 sekunder, ja, det kan man leva vid. Det är väl inte åkt. Ja. Så gångt att den rätta vägen. Ja. Okej. Alltså här är det Farner 16 minuter i Ronavik och här är framväges 1-1. Och så är den så gärna fram vid helt in i Malta i någon och bollen är och så får han i nätet. Och det är Jens Johansson hade jag Ötlund. Mävren som är flotter ur Mybergen fram och i Öche mitten med och varje som vet han som står efter och i Malta och tar ju inte fick linda bollen borster. Och är så som att det var han i Ötlund tråkan som bänt han i nätet till 2-1 så. Ja, så ser ut och inkastet kommer knallhårt och längt in från Einar här och vänster så är här och första där Klämmen som krutchar om att vinna alla bollen här. Och Glenda så Klämmer inte skott då men bollen börjar sin laser och Jens är inne under mål och man sänder till vänster så försöker och för Korstan in i mål här. Hade var så krutchar mål kan man säga och kommer att en tejpel där längt inkas som vill bläka halt nu i 5 meter här. Så vi där finns ja, och skräck. 3 mål. Ja. Och det är bara 16 minuter Farner här i förra halvleken. Så vi är rätta läge så var det näck mål i det. Ja. Men det är inte visst att det för att vara så stått med mål som det har varit här till. Men nu är det så skall han så skall Ankersväckna svära åter. Håkon Edmundsson har bollen. Vi är den till Jakob Jakobsen kommer fram av Mina. Det gör fram till jag hade det Brian som ströjas där. Men Jan Ellingsgård vinner bollen i Hassan Närdes någon. Bollen ändrar Mina. Skala men pitch upp.
Jonnar Fridsberg sender bollen fram av vinstra vang, og her det Mamuko Torun Jatse som hever bollen til Skala, og her reisende Barer at han honom, så kommer Jonnar Tonnen til hjelper, igjen såkalt av en ivelappe, men bollen vil takla ut til innkast. Hakon Edmundsson hever bollen til Skala, sender han inn i brostheigen, og Malmören Simon Rekle Ferran. Ja, Hakon Edmundsson hever reisende rundt seg her i NSO, men jeg halte til å spille ikke bedre enn Asbest del. Det var sånn åsemje om et eller annet også i nesten det var. Ja, men han enda så faktisk, eller enda, han ikke enda av nærkastan, men han var jo venstresleisen, ja. Ja. Och så jag vet inte, det är säkert väl när vi spelar tog och Anna och så valde jag komma hem att spela och det har vi också nämnt också för spelare som är erfarna utomlands och føler ganska där shortly ha mäknat så kommer där hem och lyckas få dejlig frisk luften här och så här det åter något så jag så imon handlar till dem så att det klassiska döm det kunde vi säga. Det nevar hemma i en geist nu så Ryssland och så vidare. Så att det är inte bara där. Hej oj. Ja, nu var det närmare. Ja. Jo, ja, nu var det som uppgift och här står hon här heter det inte flakt där så men kan se då här. Nej, jag har längst skåd och visst ja, och jag vet inte om man räknar väl spel ett som räcker för att ut och så utla för bant i kassa men kanske fix som räcker fingrarna ån jag för när det får inte längst gå för 25 meter nu vänstra benet. Det är väl bara att vi kunde alltså inte avskriva skalan tar alla Myren heter här alltså 2-1 är stövan till NSO nu knappt 20 minuter är det färne här har man spark till Skala och till André Olsen som tar det. Det kommer väl in 4 och Skala. Osh. Ja men alltså stora målmöjligheter. I halvtid att man har själv Jobashvili. Ja, och en fantastisk pass från André här vid vänstra benet och knallhårt in i motor. Jag syns så finns det syns diagonalt mitten här också och här kommer han in och räcker över och bjärgar och stryker. Super hot spark från André. Och 1-3. Detta är Laxre. Skala männer få bankbollen ut ur Brosteinon. Och så är det Prispilski, lägger han åter till Jakobsen. Och han lyfter han framåt till Brostein. Och i halvtid det Jobashvili, han får helt att backlinjen. Ja, det är han. Och Tottenhamspark. Ja, nu Tottenhamspark och där ger att så tar varvade ju bollen, tar vinna ska man säga nästa bollen och spelar runt och så vill han fram som andra spelare i myvärden ett större och starkare här blir bollen lagt att rum och han får pressa efter och röna fått inlägg men vi blockerar ut till Tottenhamspark. Och det är åter André Olsen som hesa för ur högre söjsa skalan för ut att skjuta. Och hetta Lucas Martin förra väl en 4 men Malmö som räcker uppe med Hamma touchar sig kvar lite och ligger Lucas Messenger över till Leison loftet tar han loftar och han täckte Lucas som ner i botten och Hever Tamarald och Stövne. Det var ju så inte ett Abelsinkolt som var känt för att spela totalfotboll. Det var ju Holland och heter resten att Abelsinkolt och jag vet inte alltså vi såg ju i hela tiden att det människor som är ofta framme vi då så hänt han här Jobashvili i Myvärden han var nära vid en tvärfer. Jakob Jakobsen i Myvärden han var alltså rates till det någon nice nu. Akkurat. Så att ja men jag alltid Jonnar till gammal allspelare han tar för noktast inte han kommer resten fram vid kvar så tar räcka i mist. Ja men jag alltid så Disney vill gå och ta skiltas ganska ena mest att man kunde ju mista skala för att komma bottlig vi spelar inte fakt vi välja och så hoppa på enkla man men alltså vi ser om är där vi gott nog kronor singa mer botten så finns det till där till regeln kanske isne och så kan spela motor men alltså att det är nästan vi ska gå här till det är ett annat ställe skala tacka för att det har varit så ska man ju alla upps sinai som där helt några för väg och nu är det så själva att han för vi det ena mal och må så som naturen vill ta leva mer ja för hålllägger är Hallronen 22 minuter farner här vi Löchen och Ronavik. Och jag kan fortälja till att här är Öla Gold Lucian till att spela fotboll till gott väver och torst och gott och nekver han skorar resten. Ja. Och klaxingar har lagt sig åt mot UF. Ja. Och tar och i Öster kommun tar framvis 18-4 mot Roman. Ja. Så spelar en så gärna väl samman och redan fått alla bela och så sänder de bollen ut mot vänstra vant som här är ja, och så kommer nästa bauer han laggar till han får det det blev 3-1 nu. Ett längskott. Halt jag det var bättre väl. Ja, jag hade mamman 80 fincha här men han måste fincha men han miste han inom ett längskott efter slutton. Einar, ja, ute vid 20 meter utan fram. Jag vet inte om det var bättre, eller? Vad var det? Jag heter Einar, men... Var Einar? Ja.
Einar Trenta Jack, där är han. Ja, det så ut som det var vänstra beinskott. Ja, jag vet inte, jag har sagt också lite omvänt att du har sagt och så det rätt och måste lycka. Ja, det var gott, ja. Men ja, var det inte vi högra bein. Det blev inte. Var det där? Ja, men så det här som över för Skybrau så vi Ja, och det längt utifrån men så fällt lite alltså så långt utifrån att det är flatt och jag vet inte alltså Gango här så ser utlaget för bolt men det ser utlaget för bolt för stången och så ut att i kroppen sin och Gango så vinner man akkurat i nummer. Men klart nu så där brottliga och gott ut. Nu ska minnas något snägg mål. Jag har glömt att teach med det här uppe och skriva upp i tänkte det kommer en 2 mål det har vi haft något halvlek så noterar det. Nu 4 mål. Ja. Vi måste hjälpas det att hålla sig för att rekonstruera det här till och detta är vi heter läs och komma flera 30 år och komma så långt som halvlek. Väl att det var nu ta i förra halvlek var halver. Alltså 3-1. 3-1 till NSOI. Ja, men alltså Klammen där första. Ja. Hettare så är det ja Brian att han har frispark och Bayern fyrer stång och tog och Brian hettar in och så är det Jens att han har inkast i vänster så från Einar helt in och så är det där längdskottsmål alltså ja nu ser runt allt man ser från Bayern det är så klackar du säger vi högra benet du normalt skämt alltid vi finns ja jag minns ja sånt där var det i forskriver ja och så också jag vart han det var Einar som lyckas som dra bollen fram helt ja men det var Einar går som skorar om det var vänster till högra till så ja det är så där ja jag minns mig själv sen skott vi högra men det kan han ju väl läst jo mest ja det var point skott i alla fall point skott ja knallhårt och längt utifrån men så finns man ska kanske klara hässa stövna bättre men kanske akkurat gör det häst för. Nu frispark till NSOI. Miskais och skala halvan Einar Littra väl in 4. Bollen kommer ner här. Han kommer in efter Brostein. Och så är det nog Rengstöva ett frisparket där var inte slam. Skala Mendrena på inkast och med där billinjen. Och att det nog Ari Olsen som ska kasta in högre backaren som är ankna ungdomslandslinjen så då. Ja, det är runt om säger ju en kör helt över. Ja. Hoppas ibland nu snägg nu har. Så han vill ankna öron kanske är det nice nu. Och nu Jan. Skala man bit upp till Håkon Edmundsson som är runt högre med och runda spela till helt det Ari. Men det blir så trångligt. Vespen har kommit mittlen på bollen. Så kommer alltid det Jakob Jakobsen. Skala vinner han till Jobashvili. Framåt till Mamuka. Så det är Jon Hart Fredriksberg. Så kommer Clement Olsen i mitten. Han tar sänder ju var Atla Peter Dam Jakobsen men Clement får stå bollen. Så är det en annan av målskytten Jens Johansson till ofta så han är i mitten målskytten här. Skala för inkast. Och helt till Peter som på bollen stått till Brian snära sig då färspalt vidare till Peter helt ut i borre Ari och så får NSO gärna bollen men han är näka ensam till Clement Olsen i bollen och så för Mamuka ilt men domar lite inte vill komma och bidrar spela vidare men han verkar ganska stäppla i hallen här han fick en gång frispark. Ja, det vill jag bara detta spela vidare sedan men nu har det där Karabotten ut och så ma Ransen för Ivra Vita hur helt stövan är så Mamuka Torunjatse. Och i halta till Sverige helt. Hurra fruskor så är de här. Men det är bara gott. Tjej som något för ner. 3-1 till NSOI mot Skala. Ja, vi är ganska vant att det blev en mer målfattare distrikt och att prata nämnda ganska börja vi att Skala väl kipa näg målfärra ganska kinjala men såna så ganska skälla stod i dessna men detta blev något helt annat än och det är så ger det öle gott vi först man kommer och man kanske inte är så ja stora vånar ganska till underalterment jag måste säga att det är väl fint alltså. Och så är skottrand från Brian Jakobsen. Det är också häst oj det alltså Skala kunde jag skora mål att det längst skulle jag som alltid som räcker färra fingrarna alltså det är så. Ja, det kvärst över det här vi har. Ja, jag går stöver ja. Och en stöv är så att det är en längst över att få bort mål men här var något givet så att det var läge. Men alltså också alltså stövna så där är det ju det alltså
om så att stövnar halta sig blöt att lösla och Viking ser det till ja så blir det ju glowheight i toppen så näck bättre än. Ja, det är den ja. Skala män röna och fixt spel vi häl någon inom här och här ligger Håkan Edmundsson och lurer. Det var inte det var Ari ett att det var Prispilski eller vad det var som spalt jag fixt vi häl någon inom här och i rennetegnen Sean nästa manne men än så vi fick Lucas som ryker upp hesa flusharna och här var Temmer alltså stöven i efter Jan Ellingsgård sänder bollen till Clement rönnar spelaren från sig till nästa man. Och i första syfte misslyckas det. Är syfte färra bollen tekniska visar. Så är där Meyer låta här. Clement lägger bollen i rum. John Leif Højgaard. Och så kommer en annan fyrer i mitten som spelar honom spelet. Och det är Jan Hart Fredriksberg. Ja, skulle kanske bli mer på där tror jag mot 2 men här så manglar det Jan där sin shot där i mittlinjen här och för alla bollen in åren i momentet framan undan här att det är en evigt stöv akkurat alltså för den här. Ja, ännu så gärna ha bollen av mine, Peter väl. Ska bara. Per Langkort till Jan Ellingsgård till Einar Tröntajek. Ja, men det som Eisen ger att det är det Ronald ska lägga som lägga sig inte att dra och välja det hemma så där ser att det kunde där ju funnit på just vi har sett att kanske ju onkel det till Halle pröva tantaktiskt när det kanske inte spalt så eller väl va men så det heter måste det kanske inte så starkt som tar det där spalt i Halle där runt bara att smoga sig av varje och då på mot alla. Tischberg ut i vattnet Vesperer. Det är en så svämmar här uppe vi stannar här uppe under vägen här helt under täcken här och tribunen här. Och det halt under är toucha vattnet här. Så det var bara komma till Laxberg. Men Vesperna har vattnet gör om sig nu här om kommer jag någon här och Reina vinner bollen efter men ska är det där ja. Skalamen har bollen Håkon till Jonhart till Mamuka. Peter Tam Jakobsen. Så det är Jakobsen. Ute i högra söv i bollen. Narskast Mine, en lång sändning för honom. Brian Jakobsen är rulig ensam att här uppe och han är helt inte rejlig någon till bollen och Malmören känner så i färra. Oj Jesus i himmel ut sitt. Vad gör nu? Då tar Per bolt vid handen och tar linjevägen vattnar för en rengstöve. Men domaren leder 4 mån Vera och det som räcker för bollen som räcker till bollen ut till Per. Och så lägger han i handen ja, jag tackar frispark. I handen och nu skala mellan frispark mitt för mål gott nog. Jag vet inte vad. Ja, på 8-4 egentligen här halvmannen här. Men han går stöva till frispark hvis man häver omkring så då väl att lägga han upp om värjgaren. Ja och du precis jag ska lära rekord han sist med över. Nej, tvått. Men nej, jag husar nog på den stöv för jag kan man säga. Mamuka och André. Ja. Är det klara? Jag vet inte hur skjuter. André har vänstra benet jag skjuter vi hinner över högra benet. Akkurat, ja. Och ännu så kör Mankar in i Eknobrosthage. Mamuka fyller bollen. Han lagar all ut nette! Ser deilig flott mål. Akkurat etter bollen. Ja, det som säger detta få ända mål. Ja, det är en simpelt en gåva där få från Ronald Schinkel men är sen det nu så klickar här till att ja det må hända sånt. 3-2. Ja, färdel alltså. Det är till inte 2-3 man måste förna. Vi måste för att tärspel där så vi minnas Ödels mål kommer. Ja, men 3-2 till NSU mot Skala och hade var Skala så ska det nu. Ordentligt flott. Ja, supermål han för på muren och Skala men sätta hade Håkon Edmundsson i muren så att Malmars här inte för bollen kommer på muren och så nära han alltså inte i bollen sitter Rottali och i målen. Superflott mål. Jens Johansson och Einar Tröntajek. Jan Ellingsgård, Per Langkort till NSU som har sett spel igång där. Bara Hansen. Så är bollen utanför. Skala hever inkast. John Hart Fredriksberg. Och så är den så gärna. Varer. Bollen ändar utanför bollen. Nytt inkast till Skala. Ja, man stövnar sån in det så 3-2 här själva den Ronald Schinkel. Viking 0 till Väster 0-1. KUF 1-0. Med 6-3 vi bestämmer 0-0 och Hapio TPFS och Roin och där spelar så 24 när det är. När det är 6. Ja.
Ja, Skalamen har bollen. Peter Dam Jakobsen. Jon Artesberg. Så där Jakob Jakobsen. Ut i högra vår till Ari Olsen. Han är 2 meter in i NSU halvan i helt ut i höger siden. Så är det André Olsen och Hakon Edmundsson. Och så får Berge han och Betuel omkart. Men närmaste spel helt fram en lång sändning fram i mål till NSU Brosteinon. Bollen 39 och André Olsen färran sammanspel med Peter lägger bollen helt ut i syna. Haltet där Ari Olsen. Så blir inkast till Skala. Inkast i färre. Hakon Hebran. Snäras fram vi genom motlagaren. Räcker vi bollen. Briggarna sig ut i syna. Ari Olsen. Narkas på Steinon. Lägger han väl i fyra. Bria Jakobsen skjuter på ett domar fyra. Här visat henne Skalamen. Super all upp. Tolner i uppspel nu till höger sjö och så kommer inlägget och Brian ränner mot bollen och sitter inne sin och är med om han vill att point alla från Skala och här var ordentligt att vi inte på det. Kanske var det inte mer halta i ner stöva vart tror jag men det normala det tror jag där det ser inte är väl just så gott för Skala och det tycker en mer på den där just framåt undan. 34 minuter Farner här i förra halvlek. 3-2 till NSU mot Skalan. 5 mål kommer efter halvan timme. Och Skalamen har behov att få en nytt all upp i län. Där är det här också framåt NSU i halvan men nu är bollen ända in i NSU i Brosteinon och Ronald Skinkar häva bollen. Per Langgaard. Men han lägger alltså efter till Symmer Rekko i målen. Så det är Jan Ellingsgaard och Einar Tredajek som här vann i vänstra borren. Skalamen är det så mycket framåt av att någon tar främst att ja, främst med är ju vi har sista träningarna och så är det Trutcher 84 som så hjälper till det. De spelar som 4-2-3-8 akkurat det här stövn här. Och ta tarnar så NSU är center ut i uppbyggande spel någon helt attrija i halvan. Det får inte så jag kan nog att han ränner bollen till Prispilski, men han är också ensam där och han färran inte där Jan Ellingsgaard som är för jag bollen. Och så till Peter Knudsen. Och så lägger han bollen till höger. Jan Lafagard. Så kommer bara att rum här och Ragnar lägger in 4 men det blir 18-4 mål och målspark till Skala. Ja men det finns vi så jag bara att det och höger så Ragnar Jöken på. Där börjar vi så i 2 för och ena för till mål och hittar en öle gå och stöver. Dracka som 18 och så första lötna så bara helt så center att det långa att jag var och inte lagt till Trusta och alla svart men nu kommer så vi att men här för inlägg inte så gott som annars vi räknar vi där i bargen från vi. Målspark till Skala. Andras Gango. Bollen kommer av Mina och Hejan är fyran omvisat högt ut här och inkast är till NSU. Det är bara Hansen som ska kasta. Och han tvärde bollen atträtter till Per Langgaard. För Jan Ellingsgaard. Och Einar Trondajek. Efter Jan. Ja, så jag det är trubbel. Det räcker lite trust att det släpper inte lika som längt fram av vattnet att som så bitcha spel ihop. Där är det akkurat det lötnes här ordentligt okej utshot där som ska alla göra. Det Ronald ska komma inte ordentligt fram och de brukar näcka sändningar bara för markas smil. Nej, nu har det spass bollen också näcka att fram sina mitten men tar Ragnar kanske locka fler fram för att få bättre plats långt fram i vattnet men nu har det sett bollen längt fram och Skala halvorna och här är så inkast Lena så i en 20 meter från backlinjen. Ja, och så står det inkast vinst ut. Då skorar där att han Jens. Ja, det var så att längt inkast och så Trancho Jens vart han som priggar en i nätet ja. Och det är så Einar som är färna kasta. Han kastar ju något så längt. Och det är helt i normaltagen. Och Skala men får först bollen men så kommer han in 4 efter helt i normaltagen och här blir det frispark till Skala. Jag också att Jan Leif kommer under en Skalaman. Ja, han är lite bein för högt. Den som in knöt nog främst. Slasher 38 minuter farner i förra halvlek här vid Löchen. Och det är 3-2 till NSU. Mot Skala.
Andras Ganko skal tacka målspark. Dylan frispark är det. Skalamännen får bollen ner, Miskal Prispilski, så det Brian Jakobsen, han räcker framåt och bra Steinon, han får in om, och han vill fälter, och han får frispark för en Lugagård, står visst inte bättre än han. Och tattar på Augustur. Ja. Helter när Malnon än senast. Ja. Luides inte långt till vänster, men akkurat Lugagård stövas. Ja, det var gott ner, ja. Men gång då flyr för det. Mamuka och André stilla sig att nu är som André helt nu ska göra en. Nu ska det ja. Och så sitter han hinna så in och så färs som räcker kanske. Det kan vara smart. Men det är jätte där så jag nog här att det sitter att två sån äckning i muren för att syntarna som inte skär bollen för den kommer på man mur. Mamuka åter. Nej, nu är det om för väl om för. Nej. Men att skora ut 8-2 mot det är resten gott. Det är så gott. Ja, det måste man säga. Ja, så här slår på där vid kvartsnon. Järsta måste sitta vid halsen och köra som här till Tella så väl fyra senast han skett henne. Han har chanser som Malman tar men utskett han upp om. Så för henne ser han ju alla upp. En lång sändning fram av västra vång. Alltid det är Peter vet väl det Peter andra femman så väl in 4 och åter är det Clement Olsen som sticker sig upp. Skallar mot dem alla men bättre om han för det. Ja, vi är ju självande harsh truster här i stöven här men det röjlar gott han för pannen och han är bänt om han för det super in det gatter ur vänster så gör knallharst och kommer upp igen en närmast vid en världsspelare skala men för Luga var stor spalt men det är väldigt för Ronald Singer så vill lite så bänt om han för det och vi har haft flera fina stövra och vi det är inte än så att det är en ser underhållande fotbollsspel. 5 minuter efter av vanligare like-toy och i förra halvleken. 5 mål är kommit här till. NSU finns ju 3 och Skala finns ju 2. Och en skysändning från jag håller det var Jens NSU ut i vänster så igen. Är färdigt här inkast till Skala Ari Olsen. Hever teach inkastet och hever finns ju bollen åter. Startar Amine vid någon. Lyfter han så fram efter och här är också det är minst med som för att under bollen här bara. Bollen Amine ska men vinna. Brian Jakobsen och ska spela bollen till Mamuka men här kommer så en så gör i mitten så för att ta emot all upp en lång sändning fram av västra bank men i vet man när bollen är det gör akkurat inte. Och det är nog snarare Jan Benjamin som också som spelar här ute ja. Ja, nästan så Scholtan och till vet inte tror jag han 20 mer vi spelar det har gått för men kanske har vi inte känt han nåväl. Han är så vänster med ju nå ännu så in i vattnet ja. Så häver ännu så i inkast vänster med nå Eknar i halva. Einar tar det. Fram Amina. Peter så kommer ännu så gör i mitten. Spelar bollen framåt till Clement. Väljer bollen väl här ute så in över fälter. Tar vi frispark. Jag vet inte om det är inkast eller frispark. Och det är Peter väl Hansen som täcker frisparken. Spelar stått till Einar. Tar Bayer syna mitten. Så in Amina till Jens. Och Jens vill lagt under ett avstrust här med vattnet spelar till botten från sig rätter. Och Barer Hansen sände bollen fram efter till Peter Knudsen. Rönner Temjan men ettnast i shortlian. Och i stein ända bollen in i minen nu. Einar fram efter till Peter och så blir fälter. Peter är ute vid röven här och nu får NSU frispark in och går stöve. Några få meter utanför Skala Brostein. Ja, och inte åt Frisberg men en Peter Knudsen är här. Han skorar med landet i Europacup-listan och Örndes nice ja. Det är så nog slängt ut men kanske vart alla är som man måste skit för Skala för innan. Ja. Jag synter långt ute ja. Ja, kanske lite synter. Men inte långt in så än att vi har någon gång skott så kan det sitta. Och här stannar så Peter Knudsen och Peter väl Hansen. Alltid Peter Knudsen. Han skjuter väl.
det var nervi och här la Ganko för helt ut i stanchen. Han fick handen för i vet man fick ilstaisen. Ja, det är ju i stanchen superbrädje från Ganko här och skottet av Peter är knallar så det kräver öliga konstparstikliga från på muren och stad ha nekva fjärra och ta hejan men tog han väl och Jesus fralish Bjärgingen så här Ganko axlarna och stancherna och ska vara jag. Men annars kan säga stövnation alltså nu må vi bara vi har ju champan vi står upp på halv men portalen och ständigt att vara 8-0 till KI framvis på då ger för Klaxvik och Wojcik är framvis 18-4. Ja. Mot en 0 väst vid ena målen och på 6 och är bestämmer här 0-0 framvis så det är väl att annars där så la sig det som man säger gas det minnelinjen som standas ju öle väl ja till Luka och Jeff som är att för men och skala sjön här men inte längre att för än att det hålla den natt. Nej. Här är en liten stäcker nu med att han räknar att böta om standen och skala malmannen Andras Ganko och det kommer väl lukt till att han vill pjössa över så för att samman att han är mätter att täcka dysten upp där. Annars är det ett hotnarspark till NSOI så han ska ju vara klar på ena vägen. Efter att det här fina frisparkskottet från Peter Knudsen. Ganko en gåvar i Atcher sträckte sig helt ut i stanchen efter bollen och hever Ivalest fincha en stöjt här att han är brösten i stanchen eller hever fincha handen så 8 eller bollen. Att det landar han ja handen ska vi sträcka sig inte. Nej. Och så nej. Men nu först, här kommer hotnarsparken, det ligger högt och nära målen och domaren säger här hever onkel goler toa och eller helt och fast igen och apelsingolen i läget. Så det alltså frisparket till Skala. Nu är tog färden. Och så får vi vidare kvästen och skilten och sånt där fånglast vi här i den. Vanliga läget och in i förra halvlek i färden. Och man frispark alltså till Skala. En minut efter. NSOI har bollen eknar i halva. Jan Ellenskort. Einar. Men alltså, ja och så först Skala stäv bollen och till Prispilski och han blir fälter. Men domaren säger han tacklar bollen. Men Skala men är det nekvart här väl mannar här och NSOI har men de har Atlantisten här till avräcka vad där center. Nu är det när vi åter Prispilski. Det är ganska center stora rörsler här och få in mekaniken och i tekniken är ganska bättre än asbest. Men annars när vi flyr för och att 3 tar vinna bollen från NSOI och nu är det åter det är Brian Jakobsen för en också agengande i sin spel. Han modar alltid vara sig fyra men nu brukslar Ransen. Alltid av sista bruksli i förra halvlek. Alltså 5 mål är kommit. Till Mara Schaltan har vi på 5 mål i en halvlek. 3-2 är NSOI och 8. Och hvis vi nu repeterar efter hötten. Första målet kom i allra första minuter. Clement Olsen ska lägga ner. Så gick 4 minuter. Tog i 15 minuter blev 1-1 och det var Brian Jakobsen som att han har en frispark som ända i stanchen och stack ut från att det helt in i måltegn och nickade igen i nätet till 1-1. Så var det ett inkast halvdje som kom in 4 och Anche fick Tamar halda stövene. Här var nekver omhända bollen och enten var att Jens Johansen som inte är vanlig målskytte. Han var han som fick pricka bollen helt in i måltegn och in i nätet till 2-1. Så var det här 3 målet i NSOI som kommer att löta sättna. Och det var ju alla för en annan världspelare. Det var Einar Trønderjek, vänsterbacken som skorade av en och få in någon längsskottet. Så vet man brukte Kabaina brukte ja, högra backen han ska illa vänstra. Jag minns Charlie. Men han var med den som sätter han ner till Herganko kanske 80 att Björgan. Men det ska inte stackas från skotten som var harst och gott. Och så raknade Skala vi åter och Sverige åter och fick ett mål till 3-2. Det var vår som mål. Ett bakgrunden är inte böjlig, ett avnöjt frispark och det kan så helst stått nämna kvart hänt kvita blev Bruksland. Det var Per Langård som lägger bollen till frispark och lägger han vid handen och skulle lägga sån och så ser där ho. Ja, det är simpelt att skalar ju alla uppe och bollen vill spalta fram till Brian. Brian är längst över linjen flatch upp men som räcker för bollen och Ransen domaren ger som rätt är han lite bara spela köra.
Och så ruttlar han bollen ut till Per och Per lägger sig väl till rättes och damerna är ju på flöjtarna och så var han flöjt i hästsfören. Ja, och menar man matchproganterna i fotboll. Nej, akkurat. Och det var perfekt lagt frispark och det var ett ordentligt perfekt frispark som Mamuka Torunjatse tog och han sätter han snöckliga i nät och shotten som räck vid tvättas rättan vid så rackar han köta bollen. Öle väl skott. Öle väl skott. Ja, men jag ser flera man över öle gå. Den första jag Ronald Shinkon att inlägg Jörgenbrod där höger så ju bara lägga bollen in till Klammen som stod där perfekt i kassan och så vill se Eisne och vi kör vi kan sitta spårna det vi kan gå i mål och tror att Einar är öle längt ut i han skjuter vi sån högra ben här flat men det är alltid för öle gå färra bollen och om Ganko bjärkarna stångarna och kommer åter Ganko in eller han för beina så stångarna och ryckerna Ganko in vet inte men alltså jag till så skulle den kanske något ut där till så mycket längt ut ja alltså skottet och så hade jag sen Mamuka frispark man öle gott här hinner jag kanske ta Jensen här att när står klumpspel här till som är fältet och det som Brian skorar det första till att när frispark vänster här bein en så bein som ras för en stund och så kommer ut att han heter på tempo. Så vi har haft om som man säger såna striker och alla så bara så operera rätta ställen och touchpunkt och det har haft några förplackat mål och för 8 mål hade Isaac flera mål så att det blir en fantastisk underhållande fyralag. Ja, och spänningen är varvvätter till det är bara ett mål av Mone och det ska vara ontaligt om det inte kommer onkelmål att träna till sedan hållas. Men det vet man aldrig. Hoppas det är en sån brus och en för hållas så kan det gott vara att det är upptattna tar ju ta sätten hållar i börjar ett land vart inte mål för hållas näck mål sedan ta vidare det men alltså för hållar borgar för en lörn sedan hållar. Ja, helt där vi skulle läsa också tankarna ska över väl vi just det när och tar vita väl att stövan och gott i han att Lie som ligger att han vill här. Ja, här var en lastle nu. Och du vet, att man ska ta må spela för mål kan under tävla vid ena mål eller 2 mål eller 3 men att man må ett du nästa mål här för att man ska få så ganska sti vi att i rum 4. Ja, fint. Här är halvlägger alltså 3-2 till NSOI och vi stäcker här en löte och halvlägger som av hinnon över åter om man har löte ta spelaren komma bort natter.
Ja, så är vi åter här i Ronavik. Spelarna är komna av vatten åter. Sätten i halvleker mellan NSOI och Skala ska börja kvarja löte. Här är 3-2 och i halvlek någon 3-2 till hemmalige NSOI och i Golon. Och just i hese löte bruksleier Hansen gjorde sätten i halvlek och i gång. Och till Peter Dam Jakobsen som ute i högra syr röna på bollen framåt av vattnen. Men i sommarstånd så är det Ronaviskinkar som kommer med till Norren att få ett allspel och det enda vi är något Hattmanspark. Hattmanspark till NSOI. Och hela sätten håller inte spelar NSOI. Jag vet inte vad man säger. Så rätter. Och om man måste tofta vatten i lägre kan man säga. Hattmanspark för Barur Hansen attacka för NSOI. Gjort här av Mr. Söje. Estar med igen. Högt och nær mål någon. Anchen röcker efter honom och bollen över ut till målspark till Skala. Anchen brödning Johannes, anchen skifting. Nej, först man så i Edla ganska i matan linje här var ställa upp att börja vi. Det är inte och det är då ju så och i uppställningen man kan göra några brödningar ganska välja spela över 3 minuter och då vet men jag tycker vi att jag vet inte ju jag kan ju för Ronalskar är väl nöjda vi stönar som är alltså mot till att förligga ute och hålla sig ganska kunna kvar hem här. Himla att det skala men i för en halvlags vi trodde ju på att det blir tid att komma tror jag. Det såg ganska sent mist ut av i Ronalskar skorade till 3-1 men nej där var som kör rört i grytan och där fick några personer det ta just fantastiska fotbollsmål. Det kan få in ja, få in för Jens helt framme vänster men ser ut till att Jan Benjaminsen hur vill vara vackra vid längst över här av vänstra vänster. Jakob Jakobsen Annar är omivärgen och tja NSOI. Nej, tja Skala. Teker detta frisparket och tar ett längt spark helt fram till Brian Jakobsen. Men här är resten Jan Ellensgaard som är första honom. Så är det Mamuka. Så är det Mihau Siadar av Tofton. Prispelski. Vi må nog säga han är Tofta Maurisen här 11-åringen tja Skala. Och vad han är av polskar i roll så hever han bo att kalla Atlan uppvuxen av Tofton. Här är det vi inkastet till NSOI som Einar teker. Peter Knudsen. Så är det Klemmet. Men Klemmet släpper inte. Jakob krösar botten från honom. För Kjallver i herrna. För Romina vinner nu. Blir vi räcka vid att säga det fyra. Så reser han Kjallon. Det ligger väl fyra. Och så får han sändande kott. Och så är det frispark till Skala. Han är god av fyra. Han är inte så havvaxen med över. Ofta också vi midvägar så är det där tvåt. En av Ems också. Då. Men öle går bolt är stärskare i kroppen. Och det var fyra. Och vi såg fyra lag som du nämner. Att han fyra stäv i bolten. Och driver fram efter. Och här kommer öle går stöv. Och vi så fälter. Så det får frispark. Och faktiskt en rymna går stöv till ett inlägg. Och så är det utleverade André Olsen. Vi ser någon vinstra beinen ska lägga en inskruva. Ja. Och det var nökelunda således att här fick det första mål i halvtiden. Ja. Av frispark ut här högra söje. Här André Sentjan i fyran. Det kommer väl en fyra nu men ändå så gärna på skalla botten ut från åter. Bara halvtiden så ändrar botten kör Jan Lafhöjkort. Och så sätter han fyra fram efter högra med in. Center botten från sig men Jakob kommer i mitten. Foten under bollen och han stöcker länkala i Iver och hinna halvorna ut av botten. NSOI för inkast. Och till ut här högra söje. Där kan miska i så NSOI halvorna. Och till bara Hansen högra backer som ska kasta in. Och han kastar Atromse till den attasta mannen som i huxar man vill Per Lankort. Om man har mina. Och så ett söjeskifte till Einar från botten visar släpper i mitten för motlagare här fram vid spotten och så fram till Jan Benjaminsen. Här är resten Jakob och han fär botten visar. Stått till André. André till Peter. Jakob Peter. Så det Ari Olsen. Så vinner NSOI gärna botten. Peter Knudsen över anstaden kan miska så Skala halven lite botten in i bröststein. Jakob Jakobsen.
Rodar upp, bollen ändrar till Peter och så stackar bollen ut av vattnet och inkast till NSOI. Men kanske skador för nu spelar vi Mara Twaimon alla bara. Ja, så det så låter Mihau är kanske fär fram och Mara samman vid Brian här och så där så södra fyra med väl nog kanske som man mokar för så sätter att till vänster och vi vänster med vallar störmon. Ja, det är det där. NSOI har bollen. Lång sändning, tvärsändning fram av vänstra vång. Skalar med på han. André Hevran. Utanför Brostein. Sänder han fram till Mihau Prispilski. Så är det Peter. Han får bollen vid sig. Så kan Skala få ett mot alla bilja och tar pricka bollen nästan ut till Ari Olsen. Släpper in i Brostein och bollen han går stöven. Nu ska skottet komma. Han snuter där och så skjuter han med mål med lägger sig ner i färran. Ja, jag vet inte om att det var man kan ska ta nästa lösning. Ja, kommer han öle går stöv och han häver väl trutcha spelare. Han kan trilla bollen på tvärs av här och kommer inte hvis han inte skjuter första för så skulle han kanske valt i Alvin lösningen. Men bra, fint att stöka. Så är det NSOI som spelar att det är bollen väl i fyra och han vill skalla över till Jan Benjamin men han får inte skalla nå väl och så är det målspark till Skala. Ari Olsen hej han går och lägger bara skjuta. Det var kom så nära mål någon och här var fruktfyra. Men han valde skottfinterna och färs inte kontrolla bollen och han kommer ut och så ska lägga till högra benet ja och så är spårningen man så ta skulle trillan på tvärs efter här var vi lägger in i gå som så utlever går stöv till mottaka Elvis. Men han skulle alla helt per skott först för att han är gott några syntes buskement och han var kom så nära in i målet då ja. Men efter det här så vet det här omställningsspelet så ska alla som lyckades väl. Det var Peter som vann bollen och satte en evital stöv i gång där. Så det är NSOI. Jan Benjaminsen har bollen på ett utanför. Så skjuter han men om han fyrer. Ja men alltså det måste man säga att det är så barn ändå att Line Röjna så att här är Anchen blivit mer värden här att han håller sig. Att sluta Bailey ner fullständigt låba och det ger alltså underhåll alltid så månande bättre än onkel för att spela sin försiktigt på alltså så som drebedister och så vidare. Ja. Kunde också säga Rona så gjorde det här last och så bära du på motallopnen men nej det är som jag spelar så spela. 6 minuter för ner här i sätten hållet. Framvis 3-2 till NSOI mot Skala. Och nu blev frispark till NSOI. Några meter in i Skala. Frispark till Skala några meter in i NSOI halvan. Vi har hållit där att André lägger bollen Näka längt fram och domaren är av Somalai och ber han backa några meter. Ja, André teker frispark. In eller fram med Brostein och Malmö är uppe och loftar och helt från havast Jobashvili kommer och några ner och ja, frispark ligger och så att här är sån han är stor överspelare till Skala men han är så brukar händerna han är väl och som inte större än som inte vill bruka det eller röcker långt. Så är den så i Bader lång sändning för honom fram i omkammarland och bollen för ut av backlinjen till målspark till Skala. Ja, vi nämnde ju Klaxvik som är att Kai var 8 på en halvlek men till 2-0 då skorar man 2-0. Men hinner stövnar är där som alltså Vikingur det är öliga överraskande att det är att hemma väl mot Nordsjö Västra så det är Gossosur a lite chock av ja, men det här var så hänt den här sätten håller sig till att akkurat komma tror jag där och Anchen är Bilson om där fingermål men än ser du att tar man inte rätt nästa få mål och vad man har ett mål. Ja, och fick bara vägen alltså. Ja, jag tror för alla. Jag så att det spaltet alltså tar ju Wojciech hemma väl ända där 2-2 och Wojciech Jalmar helt mot ändan så vattnar man. Så att inte ovans stöva så. Mot jag Västerro ja. Skal lever att det finns ett frispark. Nakamiska så en så i halvan. Och här är neckfolk in i Brostein. André lite bollen högt in i Brostein och så jag flaxar uppe till linjevägen. Så här är ganska anker rangstöv. Ja, alla där runt förtölja eller Arens Spark är teacher så hade vi innan för tagen Andreas sent bollen där. Slatcher 20 minuter för när det är satt nå hålla och ännu stör man han samma som
Ta halvleikar vær, 3-2 til NSOI. Jan Ellenskort, så NSOI, kommer fram av Mina i botten. Sender fram til Klement, og gjør det venstre med inn til Jan Benjaminsen, men her Ari Olsen til skala, han hever bolten, og spiller stått til André, og gjør det til Hakon Edmundsson. Og så inkast til Skalamenn. Så det sånn her Mihao Prispilski, kapprenneren vi Jan Leif, nei, ja. Nej, Peter Knudsen. Peter Knudsen det, han kör NSOI. Och så det en annan Skalaman som kommer på lejen här. Och Skalaman har bollen nu, narskast Brosteinon. Och släppa attra backlinjen av innan och tar få han säkert hattna spark på sjön. Ja. Här första. Ja, så också om vi också alltså toppar motor botten, ja. Alltså det ja. Det kunde vi trycka för det. Så jag vet inte vad ska jag vara till nog så jävla det. Ja, det måste man säga. Ja, jag håller André som tar hatten och spark. Och domaren ska lycka tossa 2 år vi två av spelarna. Annar Mamuka och hin Einar. Ja. Jag ser klämmas vi närmast då på. Ja. Så fyra var klart. Väl en 4. Och Jan Ellenskog ska la botten och Brosteinon. Så för Jan Leif Højgaard strax i botten. Men Peter Dam Jakobsen blockerar. Botten över ute, inkast till Skalan. Hakon, men han letar Stein Jon Hart tacka inkastet. Så nytt inkast. Nu är det bara att känna så, men han är nästan kvickare att tacka det. Domaren vill han, jag vet inte man vill ha han backa några meter och att rom backlinjen kanske. Eller millinjerna. Ja, här kommer det att rätter till Per Langkort. Så det bara han lägger han helt efter till Summer Rekva i Malmö. Einar Trønderjek. Jan Ellenskort. Per Langkort. Så vi bygger opp på Eknar i Holmen. Så det bare Hansen. Jan Atter. Reker vid botten, kommer fram av Mina nu. Etter gjør høyt som igjen. Einar Trønderjek. Så det Jan Benjaminsen. Reker inn etter vid botten. Hever Jens Johansen kjøs her. Leser hånd av bolten. Han spiller stått. Och skaka atteretter till Per Langkort. Så det Jan Ellenskog atter. Fram etter till Peter Knudsen lite bottenfärra vujare, men här var inte hans framån. Men Skalamen får botten med missar på en atter. Ännu så bygger upp atter. Roma för alla beläm Peter Knudsen över botten nu. Reker vi någon högre med lite botten fram med Brostein. Clement är här för inte fälla botten och ännu så gör när Skalamen där får så fått någon botten. Karin ut Brostein och ännu så gör så inte atter. Så det Jens, så är det vet väl Hansen rent som en skotte, men det blir inte så inne och inte omafyr. Så är en stor halv timme efter av det någon och ändå så inte mål kommer här i sätten halvleken efter att vi fick 5 mål i förra halvleken. Nej, men stående hinder sånt här är det som jag så. Watching framvis att han för hemma vad mot Norrväster och spännande. Ja, det ser ut att kunna bli bara. Ja, spännande och kapsningar där för framvis 2-0 mot. Och var inte man kom i havn heller. Inte man kom i havn. Det är väl för 60 det väl blir med grej favorit du hade jag det ser man lägga mangla i flyger att de första spelaren så. Ja. Så fick NSOI frispark av vänstra banken och till Peter Hansen. Ja, NSOI heter första distrikt NSOI så jag antar ju vann Lökmanstepe. Ja.
Spännande att på att det är hur man har haft av att där man har vunnit så stämmer kapten så vem man har inte lika glad men man spelar för att spela på. Ja, akkurat och man är uttrycker sig låt och Europa allt det forskjelliga men det är rätt spännande så klarar vi här. Och vi ska inte glömma att här är det inte kört vi några gånger spelare som sitter utanför det. Men heter vi en fin distrier till. Peter Knudsen vi Rusparche så nu kan namn framme Jens Marsten Knudsen så väl 4 och här är det skalamänner som får fälla bollen och sända han bort till Vandalaj. Ja, vi ser alltid skalamän men det så här nog snägt tofta men nu snär skalalin det är inte så jag kan nog och bara oj han då ska komma till slutet där. Ja, det är ju ofta det gammalt vad man säger att han får ekvilerat säger i om att spela här Rona och är så att där flest är i hooks om André Olsen och Håkan Edmundsson och vi men också se när Mihau Eisner och faktiskt Tofton. Ja, han väl bo att Tofton 2 år så där temma man. Ja, det håller vi se i läge. Så att men vänner som arbetar med Tofton är en chockade fiskare i det alltid bestämt. Det är väl på Paul Paulsen. Ja, nej men det kan det vara. Men jag vet inte till reisen till vi tog ju här så stort i mittenfältet ja att alltså det är en liten kort det är som en mer ur halva går man i halva vänner ju väl kan ha det är det så. Ja ja. Så är första skiftet av VM. Det är NSOI. Vi har Jens Johansson för brott. Och Ullar. Ja, och haft är nummer 14 som kommer in. Kurdan. Nej, han får kan de vara snär. Han har Lucas Carlos men han är ju likeban, är det? Nej, Batchas då. Batchen. Ja. Ja. Ja, boje. Ja. Akkurat. Tog han lätt, ja. Ja. Släkten han har spalt där alltså. Ja, och han var ju landslin och hela shit och så fick han kan nu och skala Janar och till Mihau Prispilski som brattliga kommer standa läser in i Brosteinen. Sätter han ner ett tryck till Troy. Och nu är det Stasher 4 och trusch minuter för nu. Ja, men att han har bort ankon och så öjla tömt och där han kommer stanna pura läser kämpa för byta sista värspelaren och har så bara klaska på kassan men kanske akkurat det kom vi står akkurat och så. Ja. Skulle fundera i rena utches och få fram och att forskjelliga och så trycka knappt där så är han pura läser in framför som regla och sedan mål. Ja, nej vi står ja det var han den utskiften man förstår är släck alla listan kommer vi jag har inte finns att damer så heter ju program som är stand away och boy hej går ju mer har senaste så han har först någon like men han där var lite men han var god att skydda där ha ja han där var lite hard vi känner pappa nice ja Ja, han skor. Jag minns att vi fick en Jan like mot Österrike för en touchdown så igen i landet över. Han skor han för Kamal. Ja, lägger för en åtta va. Yes, ja. Ja, och det här är Nico Skear väl. Ja, han där var öjligt. Han var en helt god ung spelare då. Men öjligt. Efter så det blir nydde kvar och pröva sig här men Skear det var för. Men inte att det försöker helt annat det glömde vi tacka där men ja, Rona sig kunde inte nöjt Jan Leisen här. Skalla men kunde ett annat så gott vara det här. Så att Rona sig kommer att lägga mer fyra än det kanske har gjort för helt av det som håller. Ja, jag vet att det kommer sen där så jockas lite att man jag hade så inte att det var en kunde jocka och spela all upp men öliga tömlet och gott loss här inne och så ända i botten in i Brosteinen och det ska man rokta på och ja, akkurat. Och det utser så hittar lite han kommer in och så knappt så botten i spel. Det är så inte jag vet inte var kom från. Nej. Which för mig och pura laser inne. Det här är gott nog en väldigt spelare. Jag hade ju bollen fram i benen och ett landa och så hör han laser innan för och plockar och kastar. Ja, alltså Troy. Nu är det första mål ju sett när han lägger kom i snär målruga desnon och alltså skala men har Jauna här. Ronavik mot NSOI. Vi har Prispilski och skala men här jag åter. En sändning kommer helt in men springer rekord kommer ut mål och tar bollen. Jan Ellenskort. Färbolten efter Reinare. Och jag är till Per Langård. Boje. Så är bollen vid utanför och här är inkast till NSOI. Einar till Jan Ellenskort.
Skriver om till Jan till Erlangård. Startar näka. Nu ska ju så Egnar i halven sänder bollen Mina så missar bollen skalla men för att stäva in någon. Så åter Snemi High. Prispelski räcker bollen och narkar på sig. Nej, får skott. Han sitter. Här är skalla 8-4-3 mot NSOI. Och han får att stäva bollen och han räck framåt Brostein och zankar ju till. Bollen sätter dikst ut vid stancherna. Och nu har vi skalla lagt 28 här i Ronavik. 4-3. Det är en chans med det Jonas. Helt omloksfallet så att Superman men här är lattet här ut för en väldigt skön armé här för Angemoja men han är längt ut i han stretcher han mitt för målet cirka och så plockar han till sträckta rist och häller bollen ner och han är helt ute vid som räknas högre stång och han röker och han är inte kommer efter den över. Och att han säger det är väl uppe på det, inte det? Alltså jag är inte över på det. Nej, inte över på gosse det att Rona Singa för ju tror jag och så ska man tro så är det cruise control och så kör det här man syndrar småboll hela tiden. Nej, släpp inte. Jo, det är väl det här skala men har ångat det lagt sig. Det har lagt sig inte frukt. Eisnustövna tror jag att de kommer på ut väg och kanske kan ha extra här. Detta var en vi väntar ju en alla ja. Ja, det är 2 mål kommer till skalan nu i sätta halvlek. Och 20 minuter färner här i sätta halvlek. Och här är 4-3 till skalan mot NSOI nu. Så först NSOI alla upp Einar men Rängstova. Här är nog Rängstova, ja. Ja, men det som är alltid att Ronan ska göra nu för att spela vi 3 minuter i världen. Alla helst kanske kunna köra bara långt fram. Eller kanske 3-5, 2 kanske och liknande. Och men ska man hålla fast då i brödet vi 2 fram och det är kanske väl det här som är just eller örskämla ölen och i världen kör Ronan skicka. När det 2 master skulle lyckas som 4 att stil och det är inte nästan så väl. Boylöchen sänder bollen ut i högra sidan. Här för bara fram efter honom. I vet man när han håller bollen utan rode. Inkast till skalan. Det är vi Jonard för Sperlong Kitchen. Och fram till Mamuka, Toron Jatsen. Vi är till Hakon Edmundsson. Jonard för Spergatter. Sänder så bollen helt åter till Malmannen. Och Ganko lanka till. För bollen om Mina för färran här. Men är ju hoppat att gå om bollen till skalan men först även om Peter Dam Jakobsen fått lära att det Ivet har stöva halvtid till skalan. Peter lyckas som ständer uppe har vast han stöd sina första mannen vidare. Så spelar bollen fram efter till Ari Olsen för att backlinjen av bollen in 4. Malmö färran. Ja, här är inte vandaliser. Nej, och där halta av fram i syn och Agen kan spela skjuta komma last launch vi hålla chatter men där föla kanske att där har Peter och rätta ända mot Ronan Sinkar som är sin Örchimla här. Jag säger att folk ska spela 3 med världen det är inte att spela 4 med det att göra att Jens vill flotter åter. Vad gör det här? Ja. Jens vill flotter åter med världen samman med Per och Jan vill vänsterback. Och han bara högerbacken. Ett eller nej, vad ska vi nu är det 5. Okej. Låt dem hålla. Vi vill hålla sätta det trutcher. Men Bayer ska vara vångvägen är så mycket att det ser ut att vara 5. Men man just John som att göra det att Bayer tar som backar fungerar som vänker större mål. Frispark till NSOI. Amin Bötlen. Sätt med håller ronden. Och här är skala och 8 mot NSOI i Ronavik. 4 tror jag. En ekvilian malrygget lister. Så lite där. Frispark in i Brostein. Kör skala och här kommer Andras Kanko ut och färbotten. Ja, en och bröjting och i öron distan Johannes till syvara till om du är Hanna Male. Och utsparske från Kanko för uthävat någon. Så NSOI hever inkast. Så nej, vi har valt att rätta distansen. Alltså det är tjejmål och vad tycker du framvägs? Att han vill mål till väster och Koi för 2-0 så att Atlas där kan Koi uppleva att han helt stor vinnare där. Det är 6 är Heldrich finns ju mål. Heldrich mäktar skora mot Uppström. Att det är så distribuerar klan Troy så det är 20 minuter efter och Atlas ner distan. Så är det 50 distan så börjar skjuta nu Papi och Surjali. Och detta öppnar väl Eisnerna lite hål för Japan. Vi startar på att mot. Vi kan nu. Nu är det skala som för ett mot alla. Och det är Mihai Prispelski. Han släpper fram i det första. Och så är det Brian Jakobsen vid halvan. Och så kommer... Ja, men Astar spelar ser det väl just när omsättningen någon. Jag spelar point. Och Mihai är väl akkurat han med spelaren som vi får mest eja nu. Som lyckas driva bollen fram här. Och det kommer att rätta en gång och stöv. Jag vet inte om att det är väldigt arg.
som inte alltid lycka vi har kommit att hälspark från Brian i allra helst som lycka kommer öjla gå stöv och för så att hottaspark till Skala. Men alltså Skala är negrammar än Ronald. Ja, det är sett alla chatten alltså. Jag har lyckats att ta chansen att han vill göra neck på att runt i alla tiden och ice att han har jag utan normal och försmål så där hålla där av fram. André Olsen täcker Hottaspark väl in 4 och bollen vill skalla vi. Oj Jesus. Han var rätt för det. Det var han själv Jobashvili som kom här och han iras ju om att han rakt han bättre. Han ska skåra. Han är gott nog att sin spursk. Hottaspark från André Olsen ligger perfekt vi att stonkar här kommer han vi fotlar för och här är Angel som förstyrar han och det är bara få störst bollen i målet men räcker av synare. Han var en risa möjlighet i Skala. Här var god Hottaspark och där och här kom han vidare attarestansna Valerian Jobashvili i värjens Skala. Och han är sitt i hejan. Han kommer räcka mål va. Det här är allt ut. Han är upp kraften av Nitchens här ja. Jo han är fri och han är att det inte så han ska stretcha sig eller han ska bockas fram eller nej. Han har bollen la så perfekt som han kom till i röven men han räcker han bara för ytla bannar. Inkast där till NSOI. Lankart och bollen han vill truster här. Han har missat bollen. Så och så jag vet när vi tar brottspark men jag kan se domaren. Irak han dömer det hit. Ja, det är nog. Irak han dömer det till frispark till målmannen så NSOI. Ja, men Brian Jakobsen får kanske ut så härlig och igen här men det var när vi att ja, det kom till nästa för in. Alltså jag såg det här bra. Det ser ut att Brian har gå möjlighet att ha fädra så bollen där så att men så finns det lite vi samlar nog längt väck det är klart. Ja. Här var ju en annan stöva för det någon tar ett där och brottspark så ta fingrar det inte. Nej nämligen det så 50-50 stöva. Ja, det så isen utlag gott kunna då att vi rätta time som kunde vi ja. Kan vi någon uppkast va? Jag vet inte ja. Okej. Här är då 1:04 minuter färna det är det någon. Och kan vi se att här är då går 8 minuter efter och vanliga läggtøy. Och här är alltså 4-3 till Skala. Mot NSOI en av vanliga malryker distributörer vi eller är det till här i Löchen och Ronavik. Och så där Skala människor som har bollen ägnar i halve. Jakobsen sänder bollen fram till Mihau. Lägger han för fötterna och André prickar bollen väl in om här och så en kappränning om ända bollen men Jan Elleskard har tämmer alla stövna väljer lägger in så NSOI. Färs bollen från sig till Jens Soksje. Så ända bollen från Peter Knudsen här vänster med igen. Och André han lyckas som syfter han och Katlon. Det blir frispark till NSOI. Några får med sig inne och Skala halvene och domaren Ferry Loman efter Ola Karlsson till André Olsen. Ja, en brödning är i stöven omkring landet. Det är KI lagt 8-3-0, men framvis är det hinner det samma. Så framvis det som är mest överraskande är Sjönga Vujsikra hemma av att det är 8-4 mot Nolse Väster. Och på 6-3 det kan skajsas inte överraskande att här inte har finns hålla en mot Epistrem. Det var nog dyster här på 60 skåra en 2 mål i Ivetoid. Ja, så det ja, vi börjar sen där vi kommer kanske komma. Ja, akkurat. Hej, så skårar Vujsikra. 8-8 i Göte. Ja. Ja, jag har Atlanten en känsla av att fyrdla sätten få där mål. Men så spår det på flera. Ja, men jag är kanske helt inte alltså Atlanten KI 8-3-0 och tar på stund inte att snacka om och Ronald sig att vi och så KI ligger framme i leverera till som Dwight. Ja. Per mest på sjur. Så den så är ner. En go sending in i Brosteinska Skala men Jakob Jakobsen touchar botten för han vi har nu från så renner Skala men och så en go stöva Jan Elleskar med botten valt att högra benet så någon. Och det är Maira Kastin till vänstra. Långt till vänstra så var stövarna under men han rakte inte bättre än bäst då. Nej, men annars öle går stövan kommer i bollen kommer in för högra och han måste ju ta vid högra benet och men räcker under bollen och så är bara att det då ju det där bollen för uppe. Ja, målspark till Skala. Och NSO är ner sänder så bollen fram till Clement men Valerian Jobashvili ansar väl efter någon och väljer han väl. NSO är ner pitch upp på ägnar halva nu. Jan Elleskard vänster med till Einar Tröndage. Spel stått till Jan. Så är det Per Lankart.
lång sändning från honom fram efter, men han räcker bollen illa och han får ut här. Skala hever inkast. Vänster med ena kan miska så ägnar i halva. Så är ett kvarter efter Evsner Deston. Ja, men jag vill säga så ända har Roden inte ordentligt klara att skala värna. Det var lucka runt till Jan här Janne, men annars har det inte klara att trusch skala li efter och egna 6 meter i röf. 3-2, nej 4-3 är stövan till Skala. Motor NSOI. Håkon Edmundsson. Över bollen står där Mamuka, med Peter, André, Statramine. Lite så bollen fram efter Håkon Edmundsson har bollen är inte längst där. Han hävnar nej så täcker han. Jag hade chamla för det. Han täcker jag vet man fick inte där. Ja. Men hade väl inte inte så några kontakter. Det var en fin sändning sen efter eller luckas med pomvärna och Håkon är innanför men också väckna för han helt alltså han hade sen vi skumpar där några så men är också som hänt bara så det luckas se rent bekant att vi hålla att han för inte långsamt känner öliga kort står på utanför 6 meter och ska ju helt bara ta ett litet träck och så shot man mål. Annars ser det ut till att Skala ska skifta. Och kvart här är nog en utskjutning som var 4 vägar framåt någonting. Such Charlie. Jag tror längt att det är 23,000 kommer upp. Han ska till Arjan, han ska nej André. Han ska nu Marseille in. Man tar vara Ola Mikkelsen. Ja. Ja, jag vet Johannes, det kunde vara lyckt till att Mal kom i Göteborg. Ja, ett SMS rappar in Hjärtel Wurching och det är Mario Travi där man ganska rockna vi framan undan. Men så kött är nog inte vant men hade ofta det som händer. Ja, så kommer hålla. Ja. Men tar skifta. Ja, Ronald Singerreisen för att bli säg Jan Benjamin sen nu. Ja, det Christian Hack, nej. Christian Hack. Ja. Ja. Det är så säger han. Det är där gamla som kommer in. Ja. Och Christian Hack han släpper fram ett beina vägen och lite bollen in 4. Vet man inte shot till Legend 4. Ja, men till resten det rör sig vid lucka som hade han varit ja. Ja, det är helt säkert ja. Han och Boy kommer väl och de meldar ju Ronald att han kommer att träd till hopen till Ronald Schicka. Ja. Men där är det inte skärtigt lända det sen till. Ja, klart. Så här är bruk för Atlant. Ja. Atlant Krafton. Ja, här är det går 12 minuter efter och vanliga lägt här i Ronavik och Skala är alltså 8-4 tror jag mot NSOI. Ja, och jag kan lägga det som Jan Ellensgaard är flott fram Jarl och spelar Twaimon, Jan och Clement och det har nog se att så för det inte bra spela i men så för det från bollen ut av Syna och så prövar Karin 4 och så räcker hötte Jan och så söker kvar händer att han att ja. Alltså man bör spela ganska synd mer einfalt. Så där har vi inte klarat att spatsa i juggen Skala med väl värna i över alltså att nu prövar de landa. Ja. Och tar Röna på bollen fram i Brostein och Skala. Och ja, nu ända i bollen helt ner vid hotna flatche och här är det Berg Goler och Abelsin Goler i hotna till de bollen kommer in i Brostein och så genom den sparkar över vatten och inkast till NSOI. Det är nog nu att det är tröste för NSOI för att komma, men det kan så isen Joe Plus hinner med. Så det kan vara något spännande det sista 12 minuterna. Einar klarar vi en inkast. Ur vänster så igen. Och han tvärde bollen helt in 4 och han vill så skalla ut från att det bättre väl känner så i förran. Rens vid skott men det var läckt på. Men ja, huxa isen att han har 4-3 mål skalla men det var rätt och som jag får 5 ändå och har haft några öliga goda stöver. Och det är ganska vandamiglar en Ronaldsingen har helt väl här i Snållarsen alltså. Men det är att Ronalds mål lägger ölen för att nu 4 få. Och det samma som ser vi tar Skala var att det ligger mycket man tar på 1-2 att de må ett då ut en annan mål och de må Ronalds greis det ligger mycket att ta på 1-2. Så de må spela vi har risk. Ja, ännu så gör den här så bollen till Einar till Peterwell till Jens.
Och fram till Boa Löchen. Vi hade någon. Vi är Atlantis till Christian Högna. Christian Högna för bollen visar inom en lagara. Och så kör vi den nästa mären och tacklar. Bollen ändar till Betevel känner så i. Färsko. Hakon ner på den åter så tar Jauna i Jonon. Frispark till NSOI. Några få meter in eller några meter in i skala halvene näka mitt 4. Tror jag att Leverchink vi går det. Så nu skrappar jag fullkomligt här. Så var man någon så tar det barst vi hand och clown till luften för ballonen. Och så är det NSOI så får det bollen in i Brostein så är det Hötte och in att Brostein och ut att Brostein så är det Peter Dan Jakobsen till skala. Sänder så bollen om man vina. Här är bara Einar och NSOI starter. Alla hinner och främre av Ötland. Så lite av bollen framåt och Brostein. Och här är det Jobashvili i skala. Han hoppar hackri in NSOI har så vunnit bollen attre och sänder den i 4. Och så är bollen Lucas som gånger laser in i Brostein och sen kvarchen parten är rejält hamralda stövne och inte ner bollen kommer tur att Brostein och NSOI strujas väl nu för att lägga till avgörande truste och skala. Och det här var där alltså 20 minuter efter till Agera. Men en är skala 8. 4 tror jag. Så kommer bollen framåt till Brostein och skala mannen. Jakobsen där. Hött under bollen. Så är det Peter Vojare till Mihau. Och han fär alltså bollen visar. Och så fär han som han Eiman säger och man är Brostein vid bollen och så skjuter han och man har inte skala. Så NSOI Bjarkar. Ja, men han är en öjlig kvillvinterist här i Mihau. Ja, han fär han elegant visar vi hall någon här och kommer läser högt så ju ver själv sin spusk men prövar att skjuta någon som säga upp vi hade alltså med räckvärme men han fär axla och fick han helt det som räcker vi ut till att få ett landa. Ja, jag vet man fick bollen AC och i anlitet ett kvart värre. Och Mia ligger isen här och blir musik. Det är sina drotter ett kvart från och Berger. Ja, men han är handen av loft, jag vet man är för ja, alltså så en runda sig på utskiftning 4 så vet man. Ja, ja. Här ett landa. Han kommer fri. Här är halvkärr nyckel kontakt. Det är bara så sina drottning. Det man där ja. Det var god. Ja. Så han sprang där nu. Ja, att han öjligt tur han tog isen. Ja. Men han kunde gott ha finns mål här. Jag sagt alltså han kunde lyckas med att punktera det sista vånar till runda sig. Men han skulle skjuta att han verkar ska orskan och hotlo allt uppe här. Men han bruksnack var krafter på. Ja, men hade räcka bollen rymla väl och tas man röjner han är kommer in och han har sin spusker och som räcker för synden ner i knön och täcka mal väl och han röjner skjutan ska han köra fram i öronen och lite helt på ner till luckan och det öla ringt efter på tamman och vi såg när går för men han var öla tatt vi att få bollen i kassan. Ja. 4-0 Klaxvik. 4-0 ja. Så nu lukar som lossnar och det nu shot Otalinon. Men 6 ut det är framvis är Lucien i raskan 6 inte över. Det finns ju hålla. Nej, du tar ha man. Har du satt så på långt läge till här. Ja, och där kan ju blanda sig touch på Ronaldsson sätta till här alla alltså imon till Heismesh och så där. Och att det är väl inte som B6 och gossar halta att där eja vinna men modern Nepsemali som över klarar sig otroligt väl gör. Ja, bueno, kus spaltet det här är. I halvtid han är klar att komma in att. Det var sina drotter och han tar finns ju kanske bottomstövna och så in för det och man Maverick så ena så lite bara botten färran det han är så inne men han fick skallan mot mål men rakt den i shortlet. Ja, här är det kött bara 6 minuter efter av vanliga lagtöj. Här i Ronavik och en som över är det 4-3 till skala mot NSOI. Christian Höckner här, vi hade någon till Clement. Och Clement ska vänta sig då, men här är tjukt av apelsin och 4 i Eisnem. Och så detta nummer 2 om man har nummer 1 och Baje kommer att föter efter Hovast han så Lanias han fick sin lite till Clement. Här är målspark till Skala. Och i halvtid Skala man skulle skifta folk. Så vet inte hur ska det ut. Om det är han själv Mihai Prespilski. Ja, det är han. Han ska ut. Han och så halvtid det står ett 8-tal här. Ja. Andras Fredriksberg kanske. Ja. Andras halvtid det var inte halvtid är så här när folk halvtid det är han andra så ena folk här i Ronavik. Ja. Andras Fredriksberg. Man kan gå för att ja. Snackar ju. Nej, det var väl samma ja. Faktiskt då tar det enkelt han är faktiskt. Fin var på så. Ja. Ja, inför haltan till Tom. Men han ja, han har just så innan. Ja, det måste man säga. Möjligen vill han säger så här en listan. Han kör på mål i satt nollage.
Ja, god mål helt. Ja. Så man alltid runar sig för att grej vi har ringt varje spel ringt bla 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 men alltså det ska starta kanske tagas för att du som nu ändå för det. Nej. Så är spelet uppåt till Tijan och bollen blir lagt åter till Simon Rekvan och i målen känner så där Einar Tröndager. Så lyfter han bollen fram till Jan Elleskars med Fernando fram av vattlen. Snäger han vid hötten in i Brostein och skalan. Bollen kommer retur åter. Så råkas där här att få Fätras ner botten och Christian Högn över fälter och tar över fruspark till NSOI. En kan vara stöven. Några få meter utanför Brostein. Ja, spårningen är om man skulle lägga 4 månader. Att Klämmen kommer ut för att fädra botten. Gott att en sporsk men han är vid förra vänt och så inom mot mål och så kunde också ställa. Och gott kors till detta till Skalaman. Jag vet inte vad Jakob till det där. 5 minuter efter att spela. Här är det möjligt för NSOI att komma tror jag efter. Tar det inte 18-4 till 4 tror jag till Skala. Och Peter Knudsen. Ja, hej är ju ett fantastiskt frispark i förra laget, ja. Ja. Ganko Storberg. Det är några meter utanför Brostein, men inte långt in så än att han kan. Ja. Skår i henne, hvis det ligger 11-4. Han skjuter av målet och här för Ganko 9 rycknöjene. Fär han i Fauningen och helter honom. Ja, man har inte trubbel att Ganko får fädrat. Jag ständer lastan mitt i målen och Peter var inte så nekva kraft av bollen så kastar det 4 frispark. Och till sig så färre Ganko sekund Maira kommer över och pura trycket där Laftas boll. Ja, och så räna en så gärna rätter. Clement är här och för andra här med här för Hakon Edmundsson står botten. Så ska alla räcka botten ut i borre så han och Jens och Jatna Tökon och ta gånger lovliga för sig tar mittlen och har lycka Litcha som stanta och i den här närdes någon. Och botten är utanför till inkast till NSOI. Tänkas i teacher. Botten blir center in i migration till Einar Tröndager. Så lyfter han bollen fram i Brostein och skala. Och bollen kommer ner här och Anke Färran och kvar över senast honom. Där blir det målspark till skala också. Ja, och så jag så gångt det just nu att Bruno Sinkar som ska ösa bollen fram emot Skalavärne, men det här till hus och Skalavärne steg öljast in och här var liksom avvist ödlund som Bruno Sinkar är kommit vid. Bruno Sinkar här var borste sig från möjligen till Jan Ellesgaard att när det bolt högra baskot himmalökte bom så halt inte vi kunde se att det har haft en stora möjligheten som borde vara färdig. Målspark till Skala. Och Skalamen är det nog bara 30 minuter från vanliga lektöj. Från att vinna här i Ronavik och skulle det ettna så är det andra avsyren tar vita NSOI. Men här blir det nog några minuter lagt att rätt men NSOI är fan givetvis ser lossna vi att sända länkar bollar fram. Så här har vi inte stunder till att spela så långt på botten så är man färdas till mer primitiva metoder och ta man handlast. Och men tar man missar bollen men får frispark helt ute vid Hotman Flatche och är sent långt inne så Eisningen går stöva känner så ju tar för fram i Ötlund. Sända allt folk alltid fram i Brostein och skala. Och Einar för fram och skjuta. Det ligger en här 5 meter kanske från backlinjen och något att säga från så i linjen är väl in 4 och Ganko kommer ut vid knäckvanon och fär akkurat just av bollen ut ur att Brostein. Boy Löchen känner så i Hebran så är det Bar Hansen och han för ett inkast ut i högra sidan. Och han tar det stått till Einar. Och Einar för några lite bollen framåt till Brostein där Geran och Ganko kommer ut och han loftar och färran och framan mot han vid Bruksla för frispark kanske Heber och inne så är det vid rängstater. Ja. Och stönar där så med alltså KI 408 mot Röje, Viking 3-1 mot Norge Väster, OB6 det Seimer 0-0. Ja. Så är det onkel ontalig urslit av ja. Och heter rätt namn visste det. Ja, hästen är Gus Reina Timon och det är Lukas som i korsen och att la till 5 hemmasäkrar men så ver Neivan. Och här för att stittas nu och här är kött bara 1 minut efter av vanliga lektöj. Halver annar är. Och så ver det som lättast kan man säga. Och en är det 4-3 till skala mot NSOI. NSOI gärna vinna bollen. Och till Beethoven, till Bar, till Per Lankart. Men här är ju Eknar i halv i botten nu. Norska Starmine. Och så kommer det lång sändning fram efter. Här är Jan Ellesgaard, luncher vi hött någon inne i Brostein. Och här är det Jakob Tjernskala. Vi hött under bollen. Och så är det helt utrustning Andras Fridsberg. Och så är det Ari Olsen.
Så sänder det bollen fram till Brian Jakobsen. Tem bollen väl i hotna tökon vi en den här NSU Jaran tar broka tök där täckas vi och spelar helt fram. Ari Chaskala högre med sticker av bollen här framvis. Bojar efter Falche har en spelare Chasser och så har bollen blir ut och nu är inkast till NSU. Så är bara halva minuter efter av vanliga like då. Framvis 4-3 till Skala. Här i Ronavik. NSU har bollen. Per Langkort. Räcker vi bollen. Narskast med. Spelar han från sig högre med. Till Bar Hansen. Bar sänder så bollen helt fram och i Brostein till Skala. Anje förande först efter. Och så är det Christian Akne Jakobsen. Han skjuter upp om. En chanser men han får hotna sparsk. Ja, hade en räcker och verkligen här. Öjla går stöv vatten hur bollen och Jan Färsnit han gör Johan är center ut i vänster och 5 minuter var det lagt det. Oha. Här till flera mål. Ja. Sagt att 5 minuter lagt det rätt. Och så hotna sparsk kommer här. Detta flera. Och så detta tvåra trät och att så han skällt ut med spel helt fram. Boy Löchen han blev lite chande men han är för uppe där. Skala men halt jag finns ju fast bollen nu. Sent han från man till man och så kommer han så gärna i mitten där. Alla män har fått natter spel helt fram. Vi spelar i Vitoj 5 minuter lagt det trät. Skala och 8 4-3 mot NSU. Fryspark till NSU. Och ta mesta gånger för sig nu och Skala halvorna. Einar center fryspark fram med Brostein och Skala. Och botten färdast hatta och hötte. Kommer så tur att Brostein och innan till Brostein. Och här är skott på bollen och kan gå fram till Peter Knudsen. Han lankar till. Botten sticklar i färdast mitten. Abelsin golar och golar. Angen rack framåt. Kanko skulle bara koncentrera sig om rättningen och av det att Angen kom under bollen så skiftar rättningen inte. Han helt bollen. Och så är bollen kommer ner igen så i halvorna och här är det Skala men inte så väl man arbetar nu. Då är köttet den så gärna på fätra bollen och så blir det där fryspark. Ja, och så fär ändå så i fryspark. Också när Skala Brostein. Ja, kanske sin en hand i ryggen. Kanske sin roll det står väl i källa vanna med. Nej. Fryspark till NSU och heter Arthur igen Frastöve som Einar kan skåra vid högra bein här så kan han äta vänster va? Det vill slut. Det är helt säkert en runt att skjuta beinleis upp på mål. Einar här är Beethoven. Han ligger kanske lugna när mistra beinskott det här. Men det blir Beethoven. Han skjuter men kan gå fäcka. Ja, i rock ända 2 minuter är Gossir Farner av Time 5 som lagt det var i aträtt. Och en orange bröting kommer. Oj, här är en som över 4-3 till Skala. Det vill säga en så i orange mål finns ju i. Sätt några halvlek som heter Finke 3 i förra halvlek. Och så Skala men om man vinner bollen av NSU Jaron och här dotter Mamuka också väl. I halten får som in och jag närdes för att få fryspark. Ja. Och på fälter och men undan nog rycka till Hesburn men den rönja fast straff i förra halvlek. Nej. Cirka stöver som lyckas nog stäcker ner va? Nej, det här på detta ser ut att Skala för att mäkna. Jag hade att det är extremt raskt i varje part, va? Så kan man så att det för in om Ronald så kan vara no Donald till att röna att öppna. Ser fantastiskt Skala värna. Det kan man kanske inte säga. Inte gå nog men önskar täckas från Skala i behöv. Det har varit helt otroligt väl. Och så har det brukt öarna Oskars nu förra parten så ner så att alla bra. Ja, Skala männer här på bollen. Hakon Edmundsson lägger han helt ut och syna. Mamuka Toron Jatse. Så är det Jon Hart Fredriksberg innetter till Tjejaran Chadamon till Oliver Mikkelsen. Så är det Hakon Edmundsson åter. Nu är det Skala män som är i bollen. Och nu räcker det åter efter vid bollen. Det kommer helt åter till gang i mål. Så längt utspart för honom. Längt i Rahina halvorna. Och i halvtid är Trutcher ganska 4 minuter i farnen nu. Trutcher han halver locksåret av han 5. Så det är för att styttas till NSU nu. Och inkast till NSU. Där har vi så bollen i Stadramine vid nu. Per Langkort till Einar. Och Einar lyfter så bollen fram och i Brostein till Skala och bollen kommer ner in i Brostein och Skala med ner här. Ari Olsen. Langa bollen ut ur Brostein och ut av vattnet. Inkast till 1-0 i havn. Ja, men jag visste att det var Du visste det. Ja, tack. Tack på till Ja. Ivetojna. Det ska inte hjärta tromlaget som händer på 6. Så kommer åter NSU, bollen kommer in Brostein och han ändrar ute till inkast. Inkast till NSU.
Och inkast Lennon så ja, framalega. Höger med in och i Brostein skala. Och han ändrar in i måltegnon. Och det över Hotnanspark också. Hotnanspark nu ja. Oha, det lukar vi detta vid det som händer och Simon räcker fram vi Malvärden skall filtret. 4 minuter går Kyrfarner av 5-5. Så tar vi neva marnet här så kommer det väl in 4 skalamänner. Få hötte under bollen i halvt Brian Jakobsen och så kör bollen in där. Oj. Och damer nej, inte bra spark men till här ska ändå så gärna vill om en hand kommer men alltså det är allt fullt in i Brostein och ska alla och ändå så vi får ett hotna träet. Ett av förra sista chanser Malmö kommer vi. Einar lite bollen in 4. Och bollen ändrar i måltegnon och skala men en lankan upp i loft och ut av vattnet. Nytt inkast. Ett öjligt trust där. Nytt inkast. Helt in i måltegn. Och här var Jakob Haltje. Och så ändå så gärna innan till Brostein. Helt upp och så får han upp om. Och så var Leo. Så var Leo. Skala vann. 4-3 och NSUI. Och underhalt av ja alltså ja. Fantastiskt underhalt och vad ska vi först så kan det få oss inte nödvändigtvis vara väl spalta men alltså det var neck när det var neck var goda stöver och det var ett schemal alltså till färdig spel än det samma. Det var helt fantastiskt sånt nästan. Och det var alltså 3-2 till NSUI och i halvleken och där fick så fler mål i sätten halvleken. Men Skalamen vann sätten halvlek 2-0 och vann dessen 4-3 av det samma. Och det var Mihao Prispilski som gjorde mig i målen som skal här i sätten halvleken. Och annars var det så jag sett i förra halvleken var det alltså en drömma början 21 så i långt i första minuten Clement Olsen till 1-0 och så stått 1-1 så jämna i skalan vi målet av Brian Jakobsen. Så var det först Jens Johansson till 2-1 och så var det Einar Trønderjek till 3-1. Och så var det Mamuka som gjorde det här flotta frisparksmålet till 3-2. Och så alltså Mihau här vid 2 mål i sättna halvlek. Öylanek mål underhåll Atlanvägen i Jacknon. Jaunli halt jag. Och inte över på bollen säger till Skala. Tar ett liv som vita kvätta krävs för att standa sig till arbeta knallhårt och det gör det alltså. Ja, men det gör det och i halt i isen. Det var det isen point. Ja, också sälja att och i där första 5 minuterna att och första parten av timon då är där öliga ska man säga all upp sinnaer och det får ska man säga utdelning för det äter simpelt torra och det vill att löpa så att han säger siren väl fullt upp på barn till att han vi att tror jag är där 8-4-3 och Ronaldshinkar mäkna inte ordentligt kom jag. Jo det är några öliga spänta stöver helt till mot ändan och natten räcker det på stöver inkast och Hotnanspark och liknande men tar hötta onkat och i ett skala mål halvtid så vet jag kan minnas så att siren skala är väl folk upp på born och han är väl grundlagrad av att det var olycksaliga raster och i måntlig är det i EFC skala Myra framforskning alltså Myra Alupsnaira och jag tycker att ett annat ställe tävlar i Gustav till distan där just att det första här från vi 3 mot Dion och kanske kan hitta ordentligt nu kvar är nästa kapgarnet i mån till nyflyttning så det var en öliga gås i för skala folk upp på borren och ett mån tycker ja månaden av skala ut där och är att jag säga Myra ut fram att rätta jag spel någon var där månaden är bättre skapa för utan så här mål som man får så skapar det är öliga gås så att står där över så skala och så vet jag skatta på tøy nu att det kommun som vet jag allt det här men ja fantastiskt för Ronaldshinkar så fälls det heter Lucas som att chela till att de att ställa ja, det kostar det sin drev. Ja, kostar ölen och kanske också vägna syndra en reaktion på hur vunnit där stäppa kapitchen. Ja, men jag tycker att det självant det har vi att manliga så in att profilen inte är här. Paul Johannes och Otto Fridsberg och Karl Löchen och så vidare. Det går spelare shit utanför. Det är spelare som är milda först ett lag affär. Och på kanske från att spelare som kommer in och i mån till Terstar Mankla inte ordentliga är i här ända. Men jag vill säga en av bästa det jag säger inte spelmässigt men underhållsmässigt alltså Berlin sagt det att och tabloider och Eisnet här är på ändan shot om det inte upplös så en chans med så stövnar som kommer det ger det man för lösen för att det blir så några spänta stöver Eisnet ja. Och annars så jauna det så som där
Som att det var ju öllen hindest nu kommer sen ta till sammankomma. Ja, hästen distrin väl lika som tant som svukte i mån till kvart allt klagfolk och vinner klagfolk har sagt Arne het omfärdigt. Det la allt till hemma säkert men skala så där ju ja och skala vill det ju helt analysera och det är inte en happen sig slett inte. På 60 tar finker så säger mot ända ja nu vet jag inte vunnit men alla kommer så slåtte och Färjemästaren Witchinger tar finker så normalt sånt där skulle det ha tar boja bara till också sent och så kom det. Ja. Man bjöd nog och kvar vann Rotelia och UF. Ja. Alltså och så reellt kan vi säga att täparen ganska och i hästen omfär någon i 8 stund är ganska runt omkring kanske inte färdig än och kanske hinner strö någon Ulse Väster som fär inte och skala fär tror så att det är som kan ta ganska vara ett annat ställe i skriften. Ja, och så är det en disträtter i det och han börjar klockan 3:06 och han är i kontakt med HP och Soröjar Lie TP FC Soröj Röjn. Vi får att tacka för Jakob henne ur Ronavik och det blev alltså en Madrugedister som utelige skala vann 4-3 och en SOI. Stormästaren Johan Jakobsen och så var det Hans Erik Danielsen som filmade som för att tacka för sig henne vid lösen i Ronavik och sätta att det till Hamar.